Många av de trähus som ligger utmed södra sidan av Smedigatan ingick i den så kallade Lillsjöraden. Lillsjön var det tidigare namnet på Munksjön och fastigheten hade långsmala tomter med bryggor ner till sjön, som då låg betydligt närmare husen. Det nybyggda området direkt söder om var alltså tidigare sjö. Smedigatan var just, som namnet antyder, Smedernas gata. Här bodde på 1600-talet gevärsfaktoriets smeder, sedan de av Gustav II Adolf fått order om att flytta in till stan. Genom att samla vapentillverkningen på en plats ville kungen få den under bättre kontroll. Jönköpingen blev ett av stormaktstidens mest betydelsefulla industriella centra. Under en period på 200 år utgjorde Jönköpings slott ett av rikets största och viktigaste fästningar som tillsammans med Älvsborg och Kalmar slott säkrade den södra riksgränsen mot Danmark. Med sitt läge och goda kommunikationer var just Jönköping en lämplig plats för den framväxande rustningstillverkningen. Dessutom låg staden i nära anslutning till ett mindre bergslag, Taberg, och ett område med rik tillgång till vattenkraft. Genom att centralisera vapentillverkningen kunde man också standardisera produktionen. Smederna bodde på ena sidan av gatan och hade sin verksamhet på den andra. Troligen har gatan vuxit fram efter hand med början på 1630-talet allt eftersom smederna flyttade in från landsorten. Det fanns många smeder med specialkunskaper, så här på gatan samsades pistolsmeder, muskötmakare, pipsmeder, vällare, beredare svärdsfejare, knivsmeder, klensmeder, nagelsmeder med fler. Dock skedde inte all tillverkning av vapen här. De verksamheter som krävde vattenkraft var förlagda på lämpliga platser som Dunkehalla, Odensjö eller Klerebo, där man inrättade borr-, slip och polerverk. Slutmontering och justering skedde dock mestadels här ut med Smedjegatan. med gatan kom så småningom även andra hantverkare att bosätta sig, främst läderhantverkare av skilda slag. Husen låg ju nära sjön och de behövde ha tillgång till mycket vatten för sin verksamhet. Det har brunnit flera gånger även i modern tid ut med Smedjegatan. I februari 2001 brann ett helt kvarter ner. Men när man återuppbyggde, och även när man av andra skäl byggde nytt har man så gott man kunnat försökt bevara den gamla miljön. Denna guide är på uppdrag av Destination Jönköping.